Jag tror att vi har gett praktisk nytta till många här. Här var ju många journalister som jobbar som politiska reportrar och som kommer att vara med i valdebatten och valbevakningen. Jag tror de fick ett antal perspektiv och ingångar som de kommer att ha nytta av. Ja, det har varit väldigt inspirerande och väldigt intressant att höra både de andra som var här om faktakoll och faktascheck. Det är ju ett gammalt fenomen som omtalas på en ny måte. Och så syns jag publiken var väldigt god till att ställa spörsmål. Och, ja, i det hela taget väldigt intressant och spännande att vara här. Jag tycker det är så kul att få höra om faktisk på svensk mark. Det tycker jag var enormt värdefullt. För det är intressant att de har tagit ett sånt djupt grepp kring liksom hela frågan om faktagranskning och börjat från botten verkligen bygga ett publiceringssystem, bygga en integrering i hela mediesamhället i Norge. Och det är så intressant att det ligger så långt bort här. Så att berätta om hur inspirerande det kan vara för ett rum fullt av svenska journalister, det anser jag är fint. Medierna blir ju utfordret i dagens samfund. Det har blivit så lätt att publicera, det har blivit vanskligt för folk att navigera mellan vad som är kvalitet och vad som inte är kvalitet. Och det påverkar folk. Och bevisstgöring runt detta, det att säkra kvalitet i journalistiken, det att vara upptatt av källkritik, det att diskutera källkritik blir bara viktigare och viktigare, inte bara bland journalister och mediefolk. Jag tyckte att det blev en väldigt spännande mix mellan de tre som vi hade här. Vi fick ett väldigt övergripande perspektiv först. Sen fick vi ganska mycket intressant hur de här olika historier vandrar runt, läggs på, hur ett frö kan bli väldigt, väldigt många blommor om man säger så. Och sen den här väldigt konkreta berättelsen om faktisk.no i Norge som på 6 månader har åstadkommit detta. Jag tycker det är en jätteintressant mix om jag ska vara ärlig. Jag tror att ett sånt här program för svenska journalister idag, där vi också kan få möjligheten att påminna om att faktagranskning är inte någonting man gör inför valet, utan det är någonting man gör hela tiden. Det tror jag har väldigt stor värde.